Välkommen till dag 7 av 40 dagar med Jesus. Och dagens titel är Besök i ditt nya hem. Det låter väl spännande. I Johannes 14 så talar Jesus till lärjungarna som snart skulle bli lämnade kvar ensamma. Och han säger de här berömda orden här: jag är vägen, sanningen och livet. Men har du funderat kring vad orden innebär som kommer därefter? Ingen kommer till Fadern utom genom mig. Det Jesus säger att jag är vägen till Fadern. Jesu viktigaste uppgift var att återskapa den personliga relationen mellan oss som individer och Fadern. Så mellan dig och Fadern. Vi är inte menade att finnas i något kollektiv där vi tillsammans tycker likadant, utan vi kallar det till att var och en har en levande, fungerande relation med Gud Fader. Det här är vad det handlar om att vara Guds barn. Och Jesus visste att den relation han hade med lärjungarna, den måste fortsätta även om han fysiskt lämnar dem. Och det är faktiskt det här kapitel 14, det är precis vad det handlar om. I vers 1 så säger han så här: låt inte era hjärtan oroas. Tro på Gud, och det här ordet tro här, det finns några olika sådana. Det är alltså en aktiv tro på Gud. Också på mig. Och i min faders hus finns många residens. Ja, det står faktiskt så. Och du har ett eget residens, eller en egen lägenhet, eller ett eget hus, hur du nu vill se på det. Och så säger han så här: om det inte vore så, så skulle jag sagt er det. Jag går bort för att bereda plats åt er. Och om jag har gått bort för att bereda plats åt er, ska jag komma tillbaka och ta er till mig. För att också ni ska vara där jag är. Och det handlar om nu. Det handlar inte om i framtiden. Det handlar om här och nu. För vi ska leva tillsammans med honom i en nära relation som vi känner fungerar. Så nu ska vi besöka ditt nya hem. Och nu vill jag att du blundar. Så bara koncentrerar du på vad jag säger. Tänk dig att du går barfota på en grön äng med ett fantastiskt mjukt gräs. Du tittar upp och ser Jesus närma sig dig. Han kommer fram mot dig och ger dig en stor kram. Så tar han din hand. Så ser du att han leder dig på en liten stig. Och den här stigen, den leder fram till ett vattendrag, en liten flod. Och han stannar inte där, utan han fortsätter. Han håller dig i handen. Du går, du känner sanden i floden. Du känner vattnet virvla kring dina fötter. Och ni vandrar tillsammans över till andra sidan av floden. Bakom en liten dunge så ser du en magnifik byggnad. Och den är precis som du har tänkt dig, den plats du skulle vilja vara på för evigt. Jesus öppnar dörren och säger: detta är ditt nya hem. Inredningen är det finaste du någonsin sett. Helt efter det som du uppskattar. Ni går in tillsammans där. Och du bara fascineras av det du ser. Och så öppnar Jesus dörren till vardagsrummen. Och där sitter Fadern. Och han skiner upp i ett stort leende när han får syn på dig. Han ger dig en stor värmande kram och lyfter upp dig i sitt knä. Så här är ni nu. Du, Jesus, Fadern, i ditt nya hem. Och nu vill jag att du tar en stund och lyssnar på vad de säger till dig. Ställ frågor, kommunicera. Eller bara njut av att få vara i deras närhet. Så nu kommer jag att sätta mig och spela lite grann. Och under tiden så är du bara tillsammans med Jesus och Fadern. Så kommer jag tillbaka hit om en liten stund. Thank you.
Det här var kanske lite ovant för er. Men det här är någonting som jag tror är väldigt viktigt att vi gör så ofta vi har möjlighet till. Att sätta oss ner med Jesus, med Fadern. För han, som du säkert märkte, talar till dig. När du låter honom tala så kommer han att tala till dig. När du är öppen för att ta emot vad den helige Ande visar dig, så är det här en källa till förnyelse, till styrka, till kraft, till befrielse. Att komma in i den här intima relationen. Och nu vet du hur vägen dit går. Eller hur? Så nu kan du gå dit när helst du vill. Så Fader, jag tackar dig för att Jesus visar oss en väg till dig. In i din närhet. Och Herre, jag ber för var och en som lyssnar just nu. Att de ska känna din närhet. Förstå att den här vägen är en viktig del av våra liv. Så Herre, jag tackar dig Herre för det som har skett just nu. Men det som också det som kommer att ske i framtiden. Tack för att du är en fantastiskt underbar far, full av godhet. Amen.